Vi har tagit upp jakten på Sveriges skärmigaste skidåkerska, Anna Haag. Hon har 1390 Facebook-vänner, eller så gillar på sin Facebook-sida. Det är ett lysande tillfälle när hon kommer ikapp. Vi ligger nämligen på 1310. Så bara ni går med allihopa på Facebook på internet. Så kommer vi vara far beyond Anna Haag. Och kommer bli Sveriges skärmigaste åkerbilderband. Inte så bra tiden, men de är inte bra bunke i det här. Ska vi börja då? Ja, jag är med. They took my boots, swing shoes, now to my football feet. Thank you.
Jag har fått upp din extra hoppet.
på oss. Vi kan ikke bare fri her oppe av oss alldeles straks. Det blir rolig.